Hallå. Chokladbutlar DM. Tack Stefan som skickat. Vill jag skulle prova. Ganska bra storlek på den här. Den är småstum. Ja, har vi någonting att jämföra med? Arméns hudsalva. Den lär ju kännas. Jag har ju testat så jag chokladbutla. Ingenting annat. Men jag har sagt någonting annat. Jag har testat den förut. Och visst var den stark den gången. Men just den tror jag inte knäckte ripen. Den här luktar som bränt gummi utanpå. Den här tror jag kommer vara brutal. Se om jag får in den ner i munnen. Ska se om jag kommer in i min mobil. Om den har fått frispel. Ska vi se om det är nu kanske. Chocolate butla DM. Here we go. Jag kan tugga på. Så parfymexplosion i munnen. Det bara river i sina bäsk. Nu ska jag tugga på en bit två här. Jaha, hur håller man den här då? Ingen aning. Så gjorde man. Väldigt parfymig. Ont under tungan. Lite bränd på läpparna. Riktigt betalt fram på tungan.
Sen alldeles olje i munnen. Ta i lite. Alltså. Brutal fram på tunga. Och sidorna fram på tunga. Börjar vandra. Det är för Sverige nu. Längst bak på tungan på sidorna. Det är nålar. De sticker. Ganska hög tolerans. Nu för tiden. Den här river på. Riktigt brutalt på tungan. Drygt 2 minuter. Tunga här. Lite pir. Ölenkänning. What? Mina för en timme sen snart. Drygt den här. Jag vet inte. Klöst till i halsen än. Jo, naturligtvis, men inte så där brutal, brutal. Tungan har varit riktigt, riktigt het. Jag känner det i öronen. Ropar regeringen. Jag ska kolla vad det är. Oj. Svårt att veta vad jag håller på med här inne. Den här har jag pikat. Blir inte värre än så. Jag tror inte den här gör choklet till butla. Och säger man. Rättvisa. Superbrutal in i munnen. Rätt bra drag i halsen, men inte något så här katastrof ont. Lite tjuvigt i öronen. Lite svett. Kan tänka mig. Ja. Över 1 miljon skov är lätt. Långt ifrån 2.
Mycket närmare 1 än 2. Ja, jag vet inte alls. En blingångare. Så kan det bli ibland. Alla blir inte stark. Ja, jag vet inte om jag ska tillägga något mer. Det har gått över så snart 6,5 minuter sedan jag svarade. Och nu är det ungefär som vilken habanera som helst. Ytna, som vi säger här. Ja. Vi avrundar. Jag gillar inte smaken alls. Den är jätteparfymig och så olja och konstig. Och som sagt, den här var inte så stark. Om man jämför med vad de kan vara. Det var den. Vi hörs. Nu ska jag dricka mjöl. Tänkte jag. Hej på dig.